För Håkan, Abersten. Och för kungen själv, Per Abersten. Och solen. Välkommen solen. Till dagens storslalomtävling här i Sundsvall-Sallenbacke. Välkommen! Tack! Hur känns det? Känns bra. Och solen skiner bakom nu. Ja, fint. Och så tävlingsledaren. Hallå! Levi Alder, hur mår vi? Det var bra själv. Mycket bra. Vilket helvete va? Underbart. Är det sand och så sönd? Hur mår ni i Härnösand? Bra. Härligt. Hur mår vädret då? Det är kungväder. Vad roligt då. Kul att se er igen. Ha det så kul då. Vi står här med två damer i Sundsvallsgänget. Och en av dem kom trea igår. Berätta, den känslan känns då? Vad? Hur känns den känslan då? Den känns skitbra. Hade du räknat med det? Nej, det hade jag inte. Du körde upp det bra i alla fall. Ja, det gjorde jag. Ja, grattis. Var det kul igår? Ja, skitkul. Hur känns det för Ylva då? Det var skitbra. Var det så roligt igår eller? Ja. Hur känns känslan då? Härligt. Vad roligt att höra. Superkul. Då önskar jag lycka till då. Bra, hörs då. Hej. Luleå Alpina, får vi intervjua dig? Nej. Hur känns det här nu inför dagens tävlingar? Bra. Har du kollat banan då? Ja. Hur ser den ut? Ganska dynamisk. Dynamisk bana? Ja. Är det någonstans du måste tänka till lite? Långsvängarna. Är det bara det? Ja, mestadels. Är det någonstans där du ska gasa då? Hela vägen. Ja, härligt. Lycka till då. Hej tjejer! Får vi intervjua er? Ja. Får vi höra hur banan ser ut idag? Den ser bra ut. Och vilken bana är den då? Den till höger. Den till höger härifrån? Ja. Är det någonstans där det är några svårigheter? Över kranen måste man ju tänka höjd. Tänka höjd? Mm. Vad säger ni då? Är det någonstans där det är svårigheter? Ja, vad får man med i branten? I branten? Mm. Vad är svårt där då? Nej, men det är bara med så man inte drar lite ut. Höjd. Ja. Ja. Men får man inte vara med ibland då, menar ni? Va? Om man inte får vara med då, blir man ledsen då? Ja. Om man inte får vara med? På vad då? Ja, i branten. Ja, men då får man hit. Det gör man? Ja, det kanske man gör. Ja. Men det ska inte vi göra idag, eller va? Nej. Idag får alla vara med, eller hur? Ja, det gör alla. Härligt. Vem tror ni har störst chans att ta en medalj då? Av oss? Av alla. Av alla? Finns det någon favorit? Ja, men...
Nova Stornack. Nova Stornack, tror du då? Ja, jag tror på Alice. Alice? Nej, oh. Jag tror på Olivia. Jag tror Nova Vals och Olivia två. Ni tror på varandra, vet du? Det låter superbra. Ja. Okej, okay, hur många portar har ni? Har ni läst alla portar? Räkna dem. Nej. Men det känns bra i alla fall. Ja. Har ni haft kul igår och idag? Ska ni också kul? Ja. Roligt hörni. Får jag ta en bild på också då? Ja. Lycka till då allihopa. Super. Hej ungdomar. Får ställa några frågor? Får ställa några frågor? Hur tycker ni banan känns idag? Den känns kul. Kul? Vad tycker du då? Rolig. Rolig? Är det någonstans där det är svårt då? Lite branten. Lite branten? Jag skulle säga att det är bra. Vad heter ni då? Ella. Ella. Sofia. Sofia och? Julie. Och vilken tror ni har störst chans att ta hem idag då? Har ni några kompisar eller? Är det ÖFS? Ha? Amara. Amara. Och vad tror ni med era chanser idag då? Siri. Ja just det. Men era chanser då? Det känns ändå ganska bra. Det är bra. Du var? Ja. Härligt. Vad händer ikväll då? Det blir kamratmiddag. Kamratmiddag, är det kul? Ja. Vad roligt. Så det är inte bara skidor som är kul då? Nej, det ska vara kul ikväll också. Och ni är från Jämtland va? Ja. Östersund. Vad sjunger man där då? Jämtland, Härjedalen kommer tagga till finalen. Bra! Ungdomar, supergrattis och bra jobbat och kul att ni är här. Lycka till nu. Hej då! Här kommer han, kossan! Yes. Hur känns det då? Hur känns det då? Ja men det är bra, jag lever fortfarande på den här segern. Jag förstår det. Ja, de hur är det med ungdomarna då? Är de glada då? Ja, de är glada. Det är ju perfekta förutsättningar kan man väl säga. Helt okej okay, va? Grymma. Jättefint i backen och härligt väder. Är vädret verkligen bra? Ja, titta. Det är ju fan. Ja. Och det förvånar mig ändå för vi är ju trots allt i Sundsvall. Ja, precis. Där det brukar vara okej okay, väldigt ibland. Ja, vad roligt då. Ja. Lycka till idag nu då med coachingen. Detsamma. Hej. Då är vi i Hälsinglands Folla och träffar en kille som heter vadå? Johan Nilsson. Johan Nilsson, vad kul att se dig. Ja. Vilken klubb är du med då? Hudik Alpin. Hudik Alpin. Nu får du vara i Sundsvall, hur känns det? Bra. Har du besiktat banan då? Ja. Kan du berätta om banan? Det är en bra bana. Är den bara bra? Ja. Är det ingenting som är svårt då? Nej. Ingenting alls? Nej. Är det någonstans där man kan tänka till lite extra? Det är perfekt lätt överallt. Ja. Och vad tror du om dina chanser idag då? Va? Vad tror du om dina chanser idag då? Ganska bra. Det är det? Vad härligt att höra. Ja. Har du några kompisar här då? Ja. Vill de också säga några ord? David. Ja men tjejerna här då, vad heter de då? David, Mio. Mio? Oscar. Ja just det. Ja, vad tror du? Har alla en bra chans? Ja. Vad bra. Vad vet du om Sundsvall då? Pappas hemmabacke. Är det pappas hemmabacke? Ja. Har han åkt här alltså nu? Ja. Har han åkt bra också då? Ja. Du tror det? Ja. Inte säker det? Nej. Ja, bra. Ja, men kul. Johan, varmt välkommen till Sundsvall och lycka till då. Ja. Här då. Super. Tack.